Hej alla, The Mom Tree Reborn här och glad midsommar på er allihopa. Jag och flickorna skulle ha gått ut, men det bara regnar ute just nu. Så det vart inget midsommarfirande för oss. Vi ska däremot äta lite mat senare ikväll sen, så vi får fira då. Men de är uppklädda för dagen. Och vi har tagit lite bilder varför de sitter så konstigt. Men jag ville bara filma dem när de satt stilla. Det är inte så ofta de gör det. Så önskar er alla en glad midsommar. Så Riley har fått huvudansvaret för Taylor och Mason. Taylor är, för er som inte vet, är Taylor där och Mason där typ. Och sen är det Charlie och Riley. Såklart. Så de är sommarklädda i ljusa klänningar. Jag hade velat ha vitt på alla fyra. Men varken Charlie eller tvillingarna hade något vitt. Så jag får fixa det till nästa midsommar sen. Så de har vita och fina kläder. Men de fick ha ljusa och Charlie fick ha en blommig klänning. Så vi har som sagt tagit lite bilder och sådär. Så jag kommer att publicera dem efter den här filmen. Så jag har tagit lite bilder på dem var för sig. Och även tillsammans alla fyra och tre och två och sådär. Så ni kommer att få se. Så tack så jättemycket för att ni har kollat. Så fortsätt gärna kolla på bilderna. De är faktiskt väldigt, väldigt fina på de här fyra sötnosarna. Och jag har en fråga till er också. Jag har funderat på att starta ännu ett rollspelskonto till de här fyra. Det är inte säkert att jag gör det. Men om jag gör det skulle det vara intressant. Skulle ni följa det? Det skulle då vara rollspel med bara de fyra. Så svara gärna på den också. Och så jag glad midsommar på er allihopa. Så hörs vi en annan dag. Hejdå!